Nu står jag med Sargon Abraham. Sargon, härlig match senast. Ja, det var en riktigt god match. Härliga poäng. Exakt. Hur upplevde du matchen? Det var väl två bra lag som ställdes mot varandra. Jag tycker vi var det bättre laget i första halvlek. Så hade vi det lite tuffare i andra. Men nu i efterhand så är det ju poängen som räknas. Och det blev tre riktigt goda poäng. Hur tänkte du själv när du stod där ute i kanten vid straffområdet och hade två Brommapojkar som spelade på dig? Ja, nej, det hände bara som att jag hinner inte tänka så mycket, men det är väl att jag får ju mot mig två stycken och så tar jag den lite åt vänster och ser att jag är uppe till bortre. Så jag bara lätt in under. Men nu är det ju en ny match imorgon mot ett klassikerlag, Öster. Hur är känslan i gruppen och hur tänker ni inför den matchen? Nej, men känslan är väl bra. Efter senaste segern så har det känts bra i gruppen. Och haft en bra träningsvecka. Sen har vi lite revansch på Öster i och med att vi släppte in mål i 94 borta. Det är bara ett poäng i en match som jag själv tycker att vi borde haft alla tre poäng. Vi var det mycket bättre, alltså vi var det bättre laget under hela matchen. Hur är målsättningen då inför imorgon? Nej, men det är hemmaplan och på hemmaplan så är det bara en målsättning och det är alltid gott att vinna matchen. Och spela bra inför en härlig publik. Så publiken blir riktigt viktig och imorgon hoppas jag att så många som möjligt kan ta sig ner till Valla, för vi behöver all stöd vi kan få. Och det kommer bli en rolig och härlig match för publiken också, tror jag. Så kom ner till Valla.